Hej och välkommen till Träffpunkternas stolsyoga, en liten kortare sekvens. Och det här gör vi för att vi ska lugna kropp och själ. Och vi använder en stabil stol och vi sitter lite längre fram på stolen så vi inte använder ryggstödet. Fötterna förankrar vi i golvet och vi rätar upp vår ryggrad, förlänger vår nacke. Och gärna att man har handflatorna lite uppåt så man kopplar på vårt parasympatiska system som är lugn och ro-systemet i kroppen. Så vi sluter våra ögon och vi börjar andas in och ut genom näsan. Ta långa djupa andetag. Vi fyller lungorna ända ner till lungspetsen och bröstkorgen höjs sist. Vi lägger på att vi spänner vår bäckenbotten och på utandningen så drar vi in naveln mot ryggraden. Kommer tillbaka och byter sida. Snett fram. Tillbaka ska nu göra en sittande rotation. Lägger handen diagonalt på låret och vi roterar bakåt. Kommer tillbaka till mitten och byter sida. Så ska vi göra en sidoböj. Och vi kommer upp med armen över huvudet. Slappnar av i axlarna. Titta rakt fram. Eller om man inte har ont i nacken så följer man sin hand. Vårt bäcken och göra sufi-cirklar. Så vi tar och svankar för bäckenet åt sidan. Vi skjuter bäckenet bakåt och för åt andra hållet. Och nu försöker vi göra detta i en cirkel. Vi andas in halva cirkeln och ut den andra halvan.
tar vi och delar lite på våra ben och vi pressar lite lätt isär våra lår. Fortfarande sittbenen kvar på stolen. Tillbaka upp och byter sida. Sträcker vi på våra ben och vi kommer att fälla framåt. Vi glider med händerna längs med benen och vi kommer tillbaka upp. Så vi andas ut och fäller och andas in och kommer upp. Bakåtböjning. Vi tar och sätter våra händer på höften, fäller in bäckenet, drar bak våra axlar och ihop med våra skulderblad och vi tittar lite lätt uppåt. Och fortsätter att andas långa, djupa andetag. Då kommer vi till kamelritten och ska jobba ihop muskulaturen mellan bäckenet och revbenet. Så jag lättar lite på sittbensknölen, höll jag på att säga, och kommer ta andra sidan. Jag har fortfarande kontakt med stolen. Och blunda gärna och känn in rörelsen och känn att sidan jobbas ihop. Rörelsen kan du sätta ner händerna på låren. Vi stannar i mitten, andas in. Vi andas ut och sätter händerna på axlarna. Kommer nu göra armcirklingar. Andas in halva cirkeln och ut den andra halvan. Vi byter håll. Solhälsning. Vi andas in, för ihop våra händer. Andas ut, för ner händerna till hjärtat. Hela vägen ner. Vi andas in, för upp händerna, böj oss lite lätt bakåt. Vi andas ut och fäller och hänger med huvudet. Andas in och sträck på ryggen. Andas ut, kom tillbaka, häng med huvudet. Vi andas in hela vägen upp, handflatorna uppåt. Och andas ut. Vi andas in. Andas ut hela vägen ner. Andas in hela vägen upp. Och andas ut och fäll. Andas in och sträck på ryggen. Andas ut och kom ner. Andas in hela vägen upp.
och andas ut. Vi gör en solhälsning till. Ska vi rotera bakåt, lägga handen på låret, antingen sätter vi handen på bröstet eller öppna upp bakåt. Byt sida. Fördjupad sidofällning, så vi delar lite på benen, lägger underarmen på låret och kommer upp med armen över huvudet. Antingen titta rakt upp eller upp mot din hand. Och här behåller vi längden mellan nacken och axeln. Vi byter sida. Vi ska öppna upp vårt hjärta. Vi andas in. Och andas ut. Andas in. Andas ut och rotera. Andas in och kom tillbaka. Andas ut och rotera. Fortsätt det här att rotera. Glödposition. Kom ihop med fötterna och kom ihop med våra lår. Vi lutar oss lite lätt framåt. Sänker ner axlar. Och vi fokuserar på vårt glödande klot. Händerna till hjärtat. Vi lägger armbågen utanför låret. Öppna upp antingen med en eller med båda armarna. Vi stänger och kommer tillbaka. Kommer in i en ny glödposition. Sänker våra axlar och fokuserar. Händerna till hjärtat. Rotation. Lyft upp. Så öppnar vi upp. Stänger. Och kommer tillbaka. Gör en glödposition till. Kommer upp. Sänk axlarna och fokusera. Händerna till hjärtat. Rotation. Lyft upp. Så öppnar vi upp. Stänga och komma tillbaka. Sista rotationen här nu.
hjärnan till hjärtat. Rotation. Lyft upp. Ska vi göra en månhälsning. Så vi andas in. Andas ut. Andas in. Och andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Och andas ut. Andas in. Ihop med benen. Andas ut. Andas in och vi andas ut. Vi byter håll. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Andas ut. Andas in. Ihop med benen. Andas ut. Andas in. Och vi andas ut. Vi avslutar lite med att sitta och andas några långa djupa andetag. Vi öppnar våra ögon. Andas in. För seger. Visdom. Sanning. Kärlek. Namaste. Tack för att du ville vara med.